det en dag precis som de andra. Gustav Hellqvist trodde ju att jag skulle gå ut och handla. Gustav Hellqvist, det var något i luften som kändes så konstigt. Gustav Hellqvist, plötsligt så stod de där runt om mig. Jag var lurad, detta var en grej. Gustav Hellqvist, nu skulle vi ut, ja, och riva och röja. Gustav Hellqvist. Hej och på. Min tröja! Ja, visst. Nej, men vad fan? Ska jag ha det på mig? Ja, ja, ja. Nej, ni... Ja, jag fattar ingen... Ja. Fan, vad sjukt. Men, ja, nej, ja, jag har sett... Ja. Vad sjuk han är. Jag såg er allihop och tänkte att jag... Nej, jag såg inte någon. Hur känns det precis nu? Jag är så jävla nervös. Jag är sjukt nervös. Kan det bero på att... Det är runda där, Robban. Ja. Kör mot... ja, precis. Så kör vi söderut. Enköping. Ja, Enköping är bra. Så se, vad står det här, Gustav? Livet blir snart hoppfullt. Ja. Och vart är vi någonstans? Nej, för fan. Vart är vi någonstans? Vi är på Dala Airport. Ja, vi är på Dala Airport. Jag tror att det inte är dags att han öppnar paketet nu, va? Ja, tror jag. Okay. Kanske vill ta en klunk. Ska jag öppna? Ja. Vad är det här? Nej. Är det en fallskärmsgrej? Nej. Är ni allvarliga? Nej. Nej, ni vet inte. Alltså jag kan... Innan du bryter ihop fullständigt nu. Vi har inte bokat någon fallskärmshoppning. Plötsligt satt jag i en bil. Var skulle vi åka? Gustav Hellqvist. På Riksgutti gled vi och strula och jossa. Gustav Hellqvist. Till Leksand kom vi fram. Här väntade persen. Gustav Hellqvist. En träningssejour var upplagd för mig med grabbarna i A-laget. Åh nej! Nu skulle vi se han flåga. Åh gud, så drygt! Och stiga runt och hira. Jag tänkte, nu vill jag hem! Medan vi står vid oss hira. Åh, så drygt! Vi skrattar och har det bra. Så var det klart, nu kunde jag andas. Gustav Hellqvist. Inte visste jag då att allt hade bandats. Gustav Hellqvist. Resten av dagen flöt bara på sen. Gustav Hellqvist. Allt på rätt plats. I låten som är tre minuter lång. Denna låt är tre minuter lång. Det är ett dagsblock, men snart är det slut. För nu så är jag gift och har en fru.
varför man aldrig kan bli full som baltisk kron. Då serverar bara lätt öl.